Hör sie lang! Ja! Nein! Ah! Ah! Oh nein! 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 Sköta! Ja, vad bra att du fokuserar till att stanna kvar här. Hej! Hej då! Nej! Jag ska bara springa på tonen! Bookshelves alltså där. Ja! Har min vän här. Men... Emil. Han är min bästa vän. Jag ska på så här date med honom. Jag åt upp min dejt. Ja. Oj, jävlar! Nej, mina kossor! Nej, de sprängdes! Då har jag gått så långt! Då har jag gått så långt! Är du seriös? Ingenstans, jag känns inte roligt. Jag har en fackla kvar. Åh jävlar vilken voice crack. Det var någon som magma block under min matta. Jag dog där. Du suger kan. Den du suger. Vänta, vänta Alfred, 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 vänta, vänta, vänta. Vänta. Vad händer nu då? Ja men ja. Vad vill du säga? Ja, vad sa du? Vad kan jag fuck? Kalle, kolla, kolla. Ser du? Ja. Nej! Ingen dör när man på den, man har typ några hjärtan bara. Hej Kaja! Alltså Kaja... Sluta låt mig vara. Men vänta, vi stänger in det. Oh shit! Oh god, that's bad. Kitty died. What happened? How did that happen? Yeah. I can try to find the your stuff if it's not despawned. And it's despawned. Are you kidding me? Nope. Everything's gone. That's very unlucky. Yes, indeed. Yes. Yeah, then you gotta make then I gotta mine more diamonds. Yes. I'm going to scare my brother. I love how you spell Minecraft wrong in the title. Get away from me! G is scary. Not real. Mom? Jag är nästan död! Kom nu kycklingfanet! Kom! Varför skadar man inte mig? Jag kom till pappa då!
Men... Nej. Bakom dig är det lite mat du vill ha, väl? Mm. Nej, kolla inte på kossorna. Sluta crash på... Men sluta crash på... Ja, bra där. Kom nu. Kom då. Ja, jag kom nu. Ja. Bra där. Kom då. Kom då. Men jävla tjockis. Kom då. Nej, jag var inte så skönt. Kom bara hit. Okej, vi ska ta. Aj. Jag dog i kycklingställe. Thank you. Emil! Yeah. Thank you. You need a bow right Emil! Now. Emil! Ma! Ma! I don't have a bow, so I took yours. Yeah, you can swing. Yeah, but I'm lagging, so I can't really see. But just stop lagging. No, I can't. Ah! No! Ow! Like, I'm going to die! Just like, don't die! Emil! Have a chance, like, not die! My god. I'm lagging so much! Because you're too good at the game. Oh my god! Oh my! Ah! That's an invisible spot! What? I forgot that this in hard mode they have like potion effect. Please help me. Just come up again. I can't run up on the stairs. I can't see the spider though. Please help me. Oh. The spider is behind you. Oh. Please don't run away. You are lagging. Please help me. It's behind you. Oh my god. Ah! Oh my god. There's the creeper. No. I can't have food or something. Oh, I can't take this. I'm a little spinning around. Yep, this is the one with the diamond armor. Yeah, that's Emil. Kill him. No, I'm kidding. Yes. Can I got food? I got food here. And I got. No way! Are you serious? I saw that. No way! Okay, can I... Wait, I looked at the left and I saw a little bit...